Men varför blir du alltid så nervös när de kommer? Nervös? Ja! Jag blir inte nervös. Det är du som blir nervös. Blir jag nervös för att mina egna föräldrar kommer? Ja! Justus Adam, ja! Du verkar faktiskt lite nervös idag, mamma. Nervös? Varför säger du så? Du har inte rökt på 3 år. Nej, det vet jag väl. Men jag börjar nu. Hej! Hej, Sara! Har de kommit än? Vilka då? Men Lena, har du börjat röka? Röka? Jag? Ja, det där. Nej, det var Max som ville prova. Vad ville du? Träffa dina föräldrar. Augusta berättade att det är 2 saker han aldrig kommer undan. Det ena är döden och det andra är dina föräldrar.